saknar gamla byggnader, fasader i mitt minne. Stockholm förvandlades, funktionalismen blev inne. Men det är ett minne från en svartvit film. Staden i mitt hjärta, Stockholm, jag är din. Det är inte bara det att man är en stor ombyggnation och det kommer vara kaos i hela stan under den här tiden man gör det. Man river gamla anrika, till exempel Sturehof då, som har väggar som kan berätta fantastiska historier. Eller man tar bort 1000 jobb. 1000 jobb! Det är helt sjukt. Bara för att man liksom ska effektivisera saker och ting. Kan man inte bara låta en stad få vara en stad och få vara i fred? Snälla. Jag stödjer stoppa Stureplanerna.se.